Det är konstigt att du aldrig kommit in från detta hållet. Men jag hade inte bil. Men vad, hur kommer det sig att du landade här? Jag fick en studentbostad i Malmö. Och jag var från Ljungsbro, så jag visste inte att man kunde kolla upp att det fanns fler ställen i Malmö. Jag trodde ju att jag fått en studentbostad liksom mitt i Malmö. Men så ju närmare studentbostaden vi kom, desto mer insåg jag att det här är nog inte Malmö. Utan det verkar vara ett ställe som heter Oxie. De studentbostäderna blev ju sen framröstade eller utsedda eller kallade för Sveriges sämsta studentbostad genom tiderna. Det var ju mögel på dem innan de var färdigbyggda. Och så här, något hål i väggen och man hade ingen ugn utan man hade tvättmaskin istället. Det hade de ställt in för att de skulle slippa ha tvättstuga då. Så man hade ingen torktumlare eller någonting och en asliten etta. Men jag fick gå och köpa en mikro som man kunde använda som ugn också. Kostade 1,5, jag hade inte råd med det egentligen. Nej. Den har jag hemma någonstans. Uh-huh. Den lottar vi ut. Bromsa lite nu. Där inne låg en fotbollsplan innan. Jävlar vad det var igenväxt. Vadå, det var en plan? Det var en liten fotbollsplan som man kunde spela fotboll på. Jag vet inte om du börjar känna igen dig. Nej. Nej. Här ligger blomsterskolan och stenindustrin, men det vet jag mest på grund av skylten. Ja. Jag tycker ändå du borde veta var du är ungefär. Men du får tänka på att jag var väldigt full ofta. Kom hem väldigt sent på natten ofta, så det var ofta mörkt när jag var här. Jag var ju inte så mycket ute här på dagarna egentligen. Det var en ganska deppig period. Överlag. Men inte ens nu börjar du liksom... Jo, nu börjar det ringa några små klockor. Ja. Men de här jävla containerna, jag var inte här på min tid. Men det är mycket mer här än det var när jag var här, okay. Tror jag. Där ser man ju att alla fasader har möglat. Ja, jag tror att jag bodde i... När man kom gående, kom man från andra hållet då? Ska vi köra in och titta? Det alltså, var ju här jag bodde. Så här ska det inte se ut. Alltså, vad är det här för någonting? Det här är alltså helt nybyggda. Alltså, de har stött här kanske så 7 år. Om jag minns rätt så bodde jag i trean. Nej. Alltså, här är fan i så fall min lägenhet. Inte den första, men den andra på bottenplan. Otroligt. Alltså, det här är ju, de här har ju funnits i 7 år typ. Det här är ju så förfallet att det är... Det är faktiskt helt stört. Men alltså, det måste ju vara någon renovering som pågår. Ska vi gå ut och kolla på dem? Jag kom som en oskyldig liten pöjk. Ja. Hade fått en student. Jag har fått en studentlägenhet i Malmö. Ja. Så var det här man kom fram till. Jag måste gå in och kolla och se om det ser likadant ut. Ja, det är... Ja. Alltså, här står min säng. Och sen där inne var toaletten då. Och sen här, ser du där hålet va? Där var det då ingen spis, utan det var en... eller ugn menar jag, utan det var en tvättmaskin istället. Ja. Och så hade man liksom en spisplatta. Och där i det mellanrummet där så ställde jag min mikro som var ugn också då. Så det här var liksom rummet? Ja. Sängen stod där till vänster. Mm. Och där var kyl liksom. Okay. En av dem. Väldigt liten kyl också som du ser. Mm. Jag fattar hur deppigt det är att jag bott så här. Ja. Bor du på bottenplan? Ja. Gör du det? Alltså det var i det här, det var andra från vänster, så det var i den här, fast jag tror det var i trean. Vi måste faktiskt kolla upp exakt vilken du bodde i. Det som är lite skönt, det är att det ändå är en pågående renovering. Ja. Men så ska det inte se ut så här. Alltså grejen liksom... är att det var ju typ så här sunkigt, alltså det var inte så att fönstren var bortslitna. Nej. Men det var ju typ så här sunkigt när jag bodde här. Ja. Det var ju liksom... Fruktansvärt, där gick man in i den jävla dörren. Så här? Ja, här kom man. Här kom man. Och så hämtar du din post här kanske? Ja, jag tror typ där. Nej, där tror jag hade posten. Ja. Hade du mycket post? Så gick man in här. Är det öppet eller? Nej, det var inte. Synd. Borde snott med mig någon, alltså kopierat nyckeln. Ja. Borde, man får ont i halsen av att vara här, det är mögel överallt och sånt. Jag sa det, andra från vänster. Ja. Så den här. Här bodde jag. Så här låg du. Här låg jag. Jag åt väldigt mycket pasta Alfredo frysrätt när jag bodde här också. Ja. Så här låg jag och åt pasta Alfredo. Var jätteolycklig var jag här. Ja. Men den här utsikten. Det där tror jag inte ens fanns då, eller?
Nej, det fanns inte. Det ser ändå lite peppigt ut. Ja. Fy fan, här inne alltså. Låg du. Och tänkte ändå komma att träffa en annan man från Uxie. Ja. Som kommer göra något med mig i Uxie. Det låg jag och tänkte. Kanske en dag kommer jag få någon nytta av det hela misären. Mm. Jag var så deprimerad när jag låg här inne. Alltså. Var du det? Ja, det var jag. Jag kan tänka mig det. Ja, det ser, du ser ju. Ja. Bara dörren är lite upp i luften, men så man skulle gå ut och snubbla med allt. Hade du en liten egen liten uteplats här? Nej. Nej. Det var väl någon plan på det kanske, men... Okej. Okay. Hur känns det att vara här igen? Får ont i magen. Ja. Men också lite, det här är ju verkligen en origin story på något sätt. Ja. Ska vi dra? Ja, ja. Ska vi. Vilket jävla röv ställe alltså. Det här är scenen i filmen om mitt liv när jag för en gång, sista gång lämnar det hemska traumat bakom mig. Vad är det speciella med bensinmacken? Ja, men titta på den. Oj! Wow! Så ska en bensinmack se ut. Ja, verkligen. Det skulle också kunna vara någon slags liksom, tvätt eller någonting. Och, så och han som ägde den bodde där inne. Mm. Typ 2 meter lång och livsfarlig. Så det här är ankdammen? Det här är ankdammen. Där har du tågstationen. Jag borde ju kunna vara förberedd på det här, men jag är väldigt, väldigt fågelrädd, så jag byter gärna sida med dig nu. Okej. Jag är livrädd, för, nu går de emot mig också. Nej, men de tror nog bara att du har mat. Min pappa har berättat att jag blev biten av en anka när jag var barn en gång. Ah, men att han tror det är därför jag är så rädd för dem. Men vad fan. Okej, det här vart jag livrädd för. Men det här du då ska vara sköldpaddor. Här ska det enligt rykten finnas sköldpaddor. Man borde ju kolla om vi kan se en sköldpadda. Det hade varit jävligt mäktigt. Ja, titta. Åh jävlar, det är fåglar. Kan den flytta på sig? Tju. Så. Tack. Här har någon suttit och njutit av utsikten också. En halv bara. Är den kall? Källarsval. Det är någon som har tagit en halv 2-8 här. Ja. Och mysigt. Det är ju en okej plats. Ja. Och ta en... Det ser inte ut att vara så fräscht vatten. Nej, det står ganska still här. Man kan heller inte se sköldpaddorna för det är för grumligt. Ja. Och jävlar vad nära du ska flyga mig då. Men när jag växte upp, alltså då var det här lite mäktigare. Alltså då var här liksom tak över den här bron. Är det sant? Det är ändå fett att det är en bro. Ja, det är stort. Faktiskt. Ja, så här ska enligt legenden finnas sköldpaddor. Är det någon som har sett sköldpaddorna? Nej, inte vad jag vet. Nej. Tyvärr. Nu kan de både simma och flyga nu. Vi måste gå härifrån. Och då visste du inte att fåglar kan... Men jag trodde väl det inte alla fåglar höll på att simma. Nej, men det gör de. Här är fotboll. Ja. Ja, bara ja, det... man här i. Det Nej. Ser väldigt äckligt ut. Det skulle jag inte rekommendera. Åh, herregud. Nej, men snälla. Nu måste vi gå härifrån. Ja, men vi är inte på det hållet. Vi ska hit. Ja. Ska vi inte förbi alla igen? Ja. Den där är också extremt aggressiv. Ja, jag vet. Men var det inte här du blev rånad? Nej, det var när han kommer från tåget. Ja. Är det här? Tåget är här. Ja, i den. Jag blev ju också rånad på det. Det ska vi... Vi får reenakta det. Ja. Men att det var en kille som kom fram och sa, kan jag få din plånbok? Och jag sa... Nej. Och han sa, men kan ge mig plånboken? Och jag sa, okej. Så det var ett väldigt svagt rån på många sätt. Du, ge mig din plånbok. Nej. Jo, ge mig din plånbok. Gick jag på detta hållet sen då? Det fick jag inte gå åt samma håll. Ge mig din plånbok. Nej. Jo, nej. Ge mig den. Ge mig den. Okej. Det här fanns ju inte när jag bodde här. Utan här får ni bara visualisera liksom en stor gräsplätt. Ingenting. Ingenting. Allt det här fanns inte. Fan vad suddiga minnesbilder jag får. Jag kommer inte riktigt ihåg någonting nu känner jag när vi kommer hit alltså. De har ju byggt om allt det där också. Det måste ha varit sen efter 2015 va? Ja, det kan det nog vara. Eller 2015 eller senare. För jag bodde här hösten 2014. Och jag minns inte att det såg så modernt ut någonstans riktigt. Nej. Men ja, visst är det ner dit bort jag bor? Bodde. Du bodde på det hållet. Där hållet. Ja. Oj, var... de har utökat biblioteket. Är det större nu? Det är större nu.
Här var ett internetcafé innan. Nu, och då var bara den delen bibliotek? Bara liksom där nere. Men biblioteket var inne på när jag skulle skriva ut CV:n. Ja, det ska vi ju in. Ja. Det går vi in imorgon. Där är adventsljusstaken kvar. Då blir man ju glad av. Ja, men den är ju där året runt. Väldigt konstigt att den bara har röd bakgrund. Ja, men den ser exakt likadan ut. Det gör mig väldigt glad. Jag är så jävla dålig på att parkera. Jag hatar det här alltså. Nu jag kommer krocka. Nej, backa igen då. Hur backar man? Så. Så. Nu. Så. Exakt. Jag kör in i den där. Nej. Hur lugnt som helst. Det där, alltså, hårsmån.